är vi i svampskogen igen. Och vad hittar vi här? Chanterelle. Titta. Titta här borta. Nej. Så fina. Titta. Idag igen. Nej. Titta. Va? Oj. Och här borta ännu mer. Ännu fler. Vilka kantareller. Ja, men hallå. Rekord. Idag. Nu jäkla. Det är de största jag någonsin har sett. Herregud. Ja, men gud, vilken svamp. Han fyller ju hela korgen. Titta. Och Jag tyckte ju, jag hade ju en stor, jag la ner försiktigt där. Vilka giganter!